God morgon och välkommen till föreläsning 4 i TSFS 09. Idag kommer vi att fortsätta på termodynamiken och gå igenom momentmodellen samt komma till motorreglering och titta på lambdaregleringen. Innan vi går in i det här så kommer vi att börja med en repetition och därefter gå på momentmodellen och slutligen komma till grundläggande bränslereglering. Den här figuren har jag sett flera gånger. Vi har luft och bränsle som kommer in till motorn och så genererar vi arbete ut och så får vi emissioner ut. Och i modelleringen så beskriver vi hur systemet fungerar och vi har tittat på insugsröret, vi har tittat på bränsleinjektionen, vi har tittat på mottrycket från katalysator. Och idag kommer temat att vara att slutföra cylindermodellen och momentgenererandet. Det som jag har sett i modellerandet är att vi har gaspedalstorkning och trottelposition, att gaspedalen in ger ett referensvärde på trottel och sen tar det en liten stund för referensvärdet att verkställas till det riktiga alfat, och när vi väl har det riktiga alfat så får vi luftflödet in till insugningsröret som ges av den här kompressibel isentropiska restriktionen. Sedan har vi luftflöde in till cylinder och när vi har de här två luftflödena så kan vi titta på tryckuppbyggnaden i insugsröret som då är en diffekvation som ges av skillnaden mellan luftmassflödet in till trottel och luftmassflödet ut till cylinder. Sen har vi flöde genom katalysator och avgassystemet som är en inkompressibel turbulent strömning där vi har den här ekvationen där delta P är tryckskillnaden över komponenten. Vi har gasflöde från motorn som då är det som kommer ut. Och sedan så har vi tryckuppbyggnaden i avgasröret. Där ni känner igen samma ekvation som vi hade för insugsröret. Men med andra variabler. Sen kommer det också finnas en delmodell för avgastemperaturen. Den är mer beskriven i projektkompendiet. Tankesättet som du ska ha i modellerandet och jobba med det är att titta på ekvationen, till exempel titta på den här ekvationen och fundera på alla variabler som ni ser. Och tänk, hur ska vi få värden på alla de här variablerna som finns här i? Är det signaler? Är det parametrar? Eller konstant? Till exempel avgasmottrycket är en signal. Sedan har vi mottrycket som vi har från omgivningen. Det är en omgivningsvariabel. Sedan så har vi temperaturen i avgasgrenröret. Och så har vi en konstant som är ideala gaskonstanten. Och sedan så har vi en komponentkonstant som är relaterad till hur mycket mottryck som den här komponenten ger. Tänk på var kommer de här variablerna ifrån. Och tänk på hur ska man få värden på alla variabler i er virtuella modell. Det vill säga i er virtuella motor så ska den skapa alla de här signalerna som går in i den här modellen. Nu har vi fått in luft in till motorn. Nu ska vi få in bränsle, vilket är nästa steg. Bränslet styrs av en bränsleinjektor. Vi kan ha portinsprutning eller vi kan ha direktinsprutning. Har vi portinsprutning så kommer inte bränslet direkt in utan det finns bränslepulsdynamik. Medan har vi direktinsprutning så går bränslet direkt in till cylindern. Och när vi har luftmassflödet som vi fick från de tidigare bilderna och bränslemassflödet så kan vi då få fram lambda. Senare i den här föreläsningen ska vi titta på lambda-reglering. Du ska se vad är målet med lambda. När vi väl har lambda in till cylindern så har vi då det här lambdat här vid den tidpunkten. Sedan tar det en viss tid innan lambda har kommit ut till avgasgrenröret. Och vi har också en blandning som pågår i avgasgrenröret. Och slutligen så har vi sensordynamik. Där vi har tidskonstanten för lambda-sensorn och vi har tidskonstanten för blandningen där uppe. Och vi har även tidsfördröjningen. När vi har byggt alla de här modellerna och satt ihop dem så kan vi då göra en modellvalidering. Och här tittar vi på insugsrörstrycksvalideringen. Det vill säga trottelvinkeln som vi har. Och så ser vi massflödet. Och så ser vi tryckuppbyggnaden i insugsröret. Och vi ser att vi fångar dynamiken. Och vi ser här att vi fångar också den här momentana förändringen i luftmassflödet som vi har från vinkel till luftmassflöde. Här kommer till en punkt som är viktig för er i att förstå hur ni ska tolka mätdatat och använda det för att bygga den modellen. I projektet så använder vi data från
mätningar på en turbomotor där vi har haft en kompressor och vi har haft en turbin och så har vi många fler komponenter i det systemet. Medan den motorn som du ska modellera i projektet har luftfilter, trottel, insugsrör, cylinder, avgasgrenrör och katalysator. Så att katalysatorn, ska, ni kommer att modellera katalysator och andra komponenter. Och när ni ska bygga den modellen för sugmotorn. Så det säger ni tänker er, vi har gjort mätningar på ett system och nu ska vi bygga en ny motor. Den här nya motorn är då en sugmotor. Men vi kommer att använda samma katalysator som vi hade på turbomotorn. Så då kan vi karakterisera turbomotorns katalysator och modellera den separat. Och sedan sätta in den modellen här. Och då ställer vi frågan, hur är komponenten inkopplad vid mätningen? Då är inloppstrycket här till katalysatorn detsamma som avgastrycket PES, P-exhaust system. Medan när vi kopplar in komponenten i motorn, då ska katalysatorns inlopp vara kopplat till PEM, P-exhaust manifold. Så att ni modellerar den med PES, men sen använder ni den modellen där ni kopplar in PEM till katalysatorn. Så det här är då viktigt att tänka på i projektet och vara medveten om vad har vi mätt och vad ska vi använda de modellerna som vi har byggt till för någonting. Så nu har vi beskrivit systemet med komponentmodeller här. Nu ska vi hoppa in i cylindern och vi ska använda termodynamiken för att räkna oss runt vad som händer. Och så vill vi då få fram en modell som beskriver momentet ut från motorn. Så att vi får en modell som vi kan använda för att driva fordonet framåt. Här kommer en kort repetition av termodynamik. Vi har gått igenom isentropisk, det känner ni till. Det är ingen värmeöverföring, reversibel process. Och när man har räknat igenom den processen så ser man att för en isentropisk process så fångas den av att P gånger V upphöjt till gamma är lika med en konstant. Och det kan då uttryckas så här. Om vi går från en punkt till en annan punkt så ges den andra punkten samband av vart vi började. Med hjälp av ideal gas så kan vi uttrycka temperatur och volymsamband och vi kan uttrycka temperatur och trycksamband också. Så att det som ni behöver komma ihåg är egentligen den ekvationen plus ideal gas så kan ni skapa alla de andra. Frigjord energi från bränslet stoppar vi in i motorn. Och när vi tittar på hur vi stoppar in det så kan vi stoppa in det antingen i konstant volymsprocess. Vilket är då samma sak som den Otto-cykeln som vi har. Och när vi då stoppar in den här energin Q-in totalt som vi har fått här uppe från förbränningen. Så går det åt till att höja temperaturen på den totala massan. Och så får vi då följande ekvation där vi har temperaturhöjning från en punkt 2 till en punkt 3. Som ges av vår inre energi och den inre energin sprids ut på den massa som vi har där inne. Det är bränslets massa som bär med sig energin medan vi sprider ut temperaturökningen på den totala massan i förbränningsrummet. Vi har också en isobar process där det då är konstant tryck och för att kunna utnyttja det här villkoret så behöver vi ta till entalpidefinitionen och sätta ihop det med första huvudsatsen. Och då får vi följande uttryck. Och det som skiljer isobara och konstantvolymsprocessen är då att i den isokora konstantvolymsprocessen så har vi CV här. Och i den isobara processen så har vi CP här. Den här processen använder vi för den ideala Otto-cykeln och till viss del för Seiliger-cykeln. Medan den isobara processen använder vi för dieselcykeln och för en del i Seeliger-cykeln. Och om vi tittar på Otto-cykeln så är det så att termodynamiken är utvecklad för att analysera motorer som uträttar arbete. Och det ger oss en systematisk metod för att räkna runt cykeln. Om vi tar PV-diagrammet här, vi har P, vi har V. Så tittar vi på cykeln som vi går igenom. Så att vi har kompression, förbränning, expansion och gasväxling. Där vi stoppar ut de förbrända gaserna. Plocka bort axlarna för att få plats att skriva. Och här känner ni igen den isentropiska processen. Där vi sätter in det geometriska kompressionsförhållandet som är V1 genom V2. Och beskriver också temperaturökningen som vi får under kompressionen. Nästa steg är att gå från punkt 2 till punkt 3. Där vi då får temperaturökningen och sedan så efter vi har temperaturökningen så kan vi beskriva tryckökningen. Sedan expansionen.
återigen en isentropisk process där vi kan beskriva tryckförändringen och vi kan beskriva volymsförändringen. Slutligen så har vi förlusterna som då är relaterade till hur mycket temperaturen sjunker. Och nu ställer vi frågan, vi vet hur mycket energi vi har stoppat in och vi vill veta hur mycket arbete får vi ut. Men vad är effektiviteten här? Den kan vi räkna ut för Ottocykeln, vi kan räkna ut den för dieselcykel och vi kan räkna ut den för Seligercykel. Jag vill att ni ska kunna härledningen för dieselcykel där vi har lagt in beta som är volymsförhållandet. Men ni behöver inte kunna härleda effektiviteten för Seligercykeln, men ni ska kunna räkna på Seligercykeln, räkna varvet runt. Ni behöver inte veta hur beta definieras eller alfa definieras, men att kunna applicera de här två processerna för att få fram vilken temperatur har vi i punkt 3 och i punkt 3b i Seligercykeln. Jag kan notera att dieselcykeln och Ottocykeln är specialfall av Seligercykeln. Och om vi tittar här så ser vi att det geometriska kompressionsförhållandet har påverkan på alla. Och om vi skickar iväg det geometriska kompressionsförhållandet upp till oändligheten så kommer vi att få en effektivitet som närmar sig 1. Så att alla cykler säger att vi ska ha högt kompressionstal. Men vad är haken? Här är haken. Vi kan förstöra motorn om vi väljer ett för högt kompressionstal. Här är två stycken kolvar som har förstörts av fenomenet som heter knack. Knack är kopplat till oktantal och ett högre oktantal visar ett motstånd mot knack. Så att högre oktantal har bättre motstånd mot att knacka så att det håller knack borta och är då lite finare och också lite dyrare. Det här ställer ett krav på styrsystemet och det finns en regulator som ska peka ut när vi kommer till regleringen som har till uppgift att hålla knack borta. Och det gör då att vi kan hantera olika bränslen, vi kan hantera olika omgivningsförhållanden. Det är så att kyla ökar motståndet mot knack så att det är bättre att köra i kall luft. Och det är också därför man har en intercooler på turbomotorer för att hålla knack borta. Då när man åker i olika temperaturer så behöver styrsystemet justera tändningen så att vi håller knacket borta för att inte förstöra motorn. Nu har vi repeterat det som vi har gått igenom tidigare och nu ska vi bygga färdigt momentmodellen där vi kommer att utnyttja termodynamiken för att få fram något som heter indikerat bruttomoment och sen ska vi titta på tändningseffektivitet och därefter ett begrepp som heter medeleffektivt tryck och komplettera det med pumparbete och motorfriktion och sedan titta på ett musseldiagram som ni ska konstruera baserat på motordatat. När vi beskriver momentet ut så har vi medelvärdesmodellen för det indikerade bruttoarbetet och indikerat bruttoarbete det är work indicated gross. Så indikerat bruttoarbete det baserar vi då på den energi som är tillgänglig från bränslet och sedan lägger vi dit en verkningsgrad. Och i den här verkningsgraden så drar vi bort dels förluster från den ideala autocykeln och vi drar också bort lambda och sedan verkliga förluster som vi har i förbränningskammaren. De här verkliga förlusterna kommer dels ifrån att den verkliga cykeln är inte lika spetsig som den ideala autocykeln. Det får vi in i den här. Vi har också värmeöverföring, att värme går ut till väggarna som då gör att motorn och motorvattnet blir varm. Sen har vi den här termen som är tändningsrelaterad effektivitet. Momentbeteendet på motorn beror på tändningsinställningen. Här är då den enklaste modellen som visar grundbeteendet. Och vi har en effektivitet som är 1 om vi tänder med vår tändningsinställning på det optimala. Det optimala beror på motorvarvtalet, på bränsleinsprutning, på lambda, på kylvattentemperatur och många andra saker här. Men när vi reglerar det så söker vi efter den här punkten för att vi söker efter den bästa bränsleförbrukningen. Och om vi träffar den med den tändning som vi ställer in så får vi inga förluster utan då får vi tändningseffektivitet 1. Det som man då gör med tändningsinställningen det är att man justerar PV-diagrammet så att man kan säga att tändningsinställningen styr PV-diagrammet. Och det här har vi då ett exempel här. Här har vi PV-diagram för 6 stycken olika tändningsinställningar där vi har en tändning som är lite tidig, en tändning som är nästan optimal och en tändning som är den optimala. Och sen har vi för sen tändning, ännu mer för sen tändning och väldigt sen tändning. Och här ser ni att den väldigt tidiga tändningen liknar en ideal autocykel medan den väldigt sena tändningen liknar nästan en dieselcykel. Bortsett från att det är lite uppmjukat här. Och som ni vet så var autocykeln den bästa medan dieselcykeln
var den med sämst effektivitet. Och här ser vi förlusten som vi har haft i area. Den här cykeln som är bäst, den ser ut att tappa lite area här uppe. Men den cykeln vinner i area här nere. Så att den area-vinsten som vi gör här nere kompenserar för den förlusten som vi gör här. Och även den förlusten som vi har gjort lite grann här. I det här läget så ser vi att när trycket kommer upp för snabbt så motverkar det kolvens rörelse. Och det är det som syns här, att vi har kapat bort lite grann av det här. Och sedan kommer vi ner på expansionen, och det som försvinner under expansionen här, det är att vi har fått värmeöverföring. Så att de två med högst temperatur och högst tryck, de har gett mer värmeöverföring, så att de har sjunkit under här, under den optimala. Medan så de som har tänt ännu senare, de får mindre värmeöverföring, men de har tappat mycket arbete här uppe i toppen. Så med tändningen så styr man PV-diagrammet. Och tittar vi på momentet ut, eller effektiviteten då, så ser vi om vi träffar precis vid den optimala så ligger vi på effektivitet 1. Och sedan så krökar den av. Den enklaste modellen är andra ordningsmodell som syns här. Sen kan vi ta en tredje, fjärde och femte ordning. Och överensstämmelsen blir lite bättre för de högre ordningarna. Datat ligger inplottat här bakom också. Men den andra ordningsmodell visar grundbeteendet och fångar grundbeteendet ganska så bra. Och den visar här då att vi återigen, när vi träffar med optimal tändning på den bästa punkt, så att delta täta ign är det som finns i den här parentesen. Och när vi träffar optimum, då är effektiviteten 1. Och sedan så sjunker effektiviteten om vi tänder för sent, och den sjunker också om vi tänder för tidigt. I projektet så ska vi inte titta på tändningseffektivitet, utan vi antar att vi har träffat den här punkten, att vi har en regulator som ställer in tändningen så att tändningen träffar den här optimala punkten. Nästa sak du tittar på är ett begrepp som heter mean effective pressure, som är medeleffektivt tryck, men förkortningen MEP. Det är arbetet som vi uträttar under en cykel, W, delat med den svepta volymen. Så att vi kan titta då på arbetet för en cykel, för en cylinder, och dela med volymen av den cylindern. Eller så skulle vi kunna titta på arbetet för hela motorn och dela med hela motorns svepta volym. Så att det här är ett mått på hur väl utnyttjar vi den svepta volymen till att uträtta arbete. Och arbetet är momentet som vi pratade om i förra föreläsningen, medelmomentet gånger den vinkel som vi har det medelmomentet över. Det medeleffektiva trycket är direkt proportionellt till momentet, så att med högre medeleffektivt tryck innebär det att vi har ett högre moment ut från motorn. Det här arbetet vi räknar utifrån cylindern, men vi kan också räkna utifrån en momentmätare. Och beroende på var vi har räknat ut det här arbetet så sätter man dit ett prefix till medeleffektiva trycket, så att det här prefixet x anger var man mäter arbetet. Och IMEP är indikerat arbete, FMEP friktionsarbete, BMEP är bromsat arbete, och bromsat arbete är det som kommer ut på utgående axel. Och anledningen till kallas för bromsat är att när man mäter prestanda på motor så sätter man lite motorbroms. Det kommer ni att se när det går igenom motorlabbet. Den motorbromsen för då bort effekten som motor genererar. Och i och med att det kallas en motorbroms så säger man då att det är det bromsade arbetet, det arbete som är bromsat bort från motorn. Och det är då relaterat till det arbete som motorn har uträttat. Sen har vi pumparbete, PMEP. Maximalt BMEP för en sugmotor är cirka 1 megapascal, vilket kan vara bra att komma ihåg som en jämförelse. Och den här 1 megapascal kan nämligen användas till, vet vi hur stor motor vi har, så kan vi då räkna ut vad är det maximala arbetet som vi får ut från 1 megapascal. Det vill säga vi vet 1 megapascal här, och sedan då om vi skalar upp motorsvolymen så att vi löser den här ekvationen, så kan vi då få ut arbetet, och så kan vi lösa ut vilket moment som vi har. Så att den här ekvationen är bra att ha för överslagsberäkningar. Och det som den kommer att användas till i modellerandet är att vi kommer att titta på FMEP och modellera FMEP
Pumparbetet är den sista enkla åtgärden. Vi har brutto-IMEP som är IMEP G, där G står för gross, och sedan så har vi netto-IMEP. Netto-IMEP är det som brukar kallas för bara IMEP. Om man inte skriver någonting så innebär IMEP bruttoarbetet, där bruttoarbetet är högtrycksdelen minus pumparbetet som då ger nettoarbetet och ger vårt IMEP. Så IMEP är då IMEP G minus PMEP. En tolkning av MEP är att om vi tar arean av till exempel den här Otto-cykeln och så lägger vi den som en rektangel som sveper över samma volym, så kommer höjden på den rektangeln här nere att vara MEP. Så att medeleffektiva trycket är en rektangel med samma area som det omslutna arean i PV-diagrammet. Och om vi räknar i PV-diagrammet så är det då indikerade storheter. Ideala Otto-cykeln ger vårt IMEP gross. Sedan så ska vi då dra bort PMEP. Vi har nu en delmodell för IMEP som beskriver en Otto-cykel. Sedan så har vi med timingen tagit bort några procent här, och sedan så har vi tagit bort värmeöverföring under expansionsdelen. Och det vi behöver lägga till nu är pumploopen här nere. Och här ser vi då hur vi har lagt till den här pumploopen som vi lägger till som en pumplåda, där vi har avgasmottrycket och så har vi insugstrycket, och arean av den här rektangeln är då PE minus PI gånger VD. Och PE minus PI är då PME. För det är höjden på den här. Det är en rektangel med den höjden. Och den totala omsvepta aran är höjden gånger basen. Som då är PME gånger VD. Från avgasmottrycket och insugstrycket så kan vi då räkna ut hur mycket vi har förlorat. I projektet så använder vi en motor med variabla ventiltider. Och då måste vi göra lite förändringar, så att det är därför momentmodellen beskrivs lite mer ingående i projektkompendiet. Men det är samma grundprincip, att vi har mätt upp hur stor pumploop har vi och räknat fram den. Sedan så har vi motorfriktionen. Från det som har genererats i cylindern så vet vi hur mycket vi har fått tillgängligt. Sedan har vi dragit bort pumparbetet, och sedan så måste vi också dra bort friktionen. Och här är då friktionsbeteendet som funktion av motorvarvtal, där vi har FME, så att det är friktionsmedeltrycket på y-axeln. Och det som vi har här då är fyra stycken motorer som har varierat i storlek från 0,8 liter upp till strax under 2 liter. Så att en faktor drygt 2 på motorvolym har vi ändrat den. Och om vi gör normaliseringen ner till FMEP, så att vi jobbar med friktionsmedeltrycket, så ser vi att friktionsmedeltrycket är samlat. Vilket då visar att en motor som är mer än dubbelt så stor har mer än dubbelt så stort friktionsarbete. Det här är en anledning till att man tittar på downsizing. Det vill säga nedskalning av motorer, att mindre motorer är mer effektiva. Och en sak är då att friktionen blir mindre i de mindre motorerna, och en annan sak är att vi får mindre pumpförluster, som jag kommer att prata mer om under andra läsperioden här. Friktionen kan uttryckas i FMEP, och vi har då det här att arbete som försvinner till friktionen ges av den här komponenten, där FMEP var det här varvtalsberoende funktionen, och den som refererades till på förra bilden har det här utseendet där man har gett konstanter CF0, CF1, CF2 för den här funktionen. Sen finns det en ETH-modell som beskriver i boken, som kopplar till att vi har varvtalet. Istället för att ha en linjär term och en kvadrat så har man ersatt den med en 1,8 i exponenten här, plus en konstant term som är motsvarande den. Och sedan så finns det här någonting som heter P-boost layout, och det är att om vi gör en turbomotor där vi ska öka belastningen genom att boosta motorn. Om vi ska boosta motorn med en faktor 1,5, att vi ska 50% övertryck i insugsröret, så behöver vi också dimensionera upp lagren så att de blir större, och därmed så får vi mer friktion. Och slutligen så har vi en lastberoende term, att friktionen inuti motorn ökar också med lasten som fångas av den här termen. Och slutligen så har vi en dimensionering som kopplar till att en kolv med en större borrning får relativt sett lite mindre friktion. Det finns många andra modeller som det refereras till i boken. När man sätter upp allt så kan man komma ihåg att
Max BMAP ligger runt 10 på 1 till 6 pascal för en bensinmotor, sugmotor. Medan FMAP är vid maxlast ungefär en tiondel på låga varvtal. Sedan på höga varvtal så går den upp och är nästan dubbelt så stor. När vi sätter ihop allting här så kan vi då få en modell som beskriver motormomentet. Och här har vi beskrivit motormomentet, men vi uttrycker det i BMAP som ni kommer ihåg att var direkt proportionellt mot momentet. De röda prickarna som ni ser här i är modellen och linjerna är mätningar. Det ni ser här är en kombination av att vi skyddar motorn mot knack. När vi skyddar den mot knack ändrar vi tändningen så att vi går bort ifrån det optimala. Så att det är därför vi får den avböjningen, men här ligger vi ganska så snyggt på i princip en linje och det är när vi ligger på väsentligen nästan optimal tändning. Sen här nere vid motorbromsning så går man in och gör vissa andra avvägningar och då sjunker också momentet lite grann. Och den här linjen som vi har fått, den är då kopplad till insugsrörets tryck. Om vi tittar här så är då den här funktionen inverterbar. Du ser att vi kan gå från moment till tryck och vi kan också gå då från tryck till moment. Och det är då en 1-1 relation mellan moment och insugsrörstryck. Och det här är motivet då till varför man säger att insugsrörstrycket är detsamma som en last i bensinmotorer. Så att när vi beskriver systemet så har vi två variabler, eller två dimensioner. Vi har motorvarvtalet, den ena dimensionen, det är varvtalsräknaren. Och sedan så har vi lasten som väsentligen är gaspedalen så att vi kan köra snabbare och vi kan köra med mera last. Och om vi har både hög last och högt varvtal så får vi också hög effekt. Effektiviteten beror på lasten så att här har vi lasten, vi har IMAP genom IMAP max och här har vi effektiviteten. När vi har noll moment ut så är effektiviteten noll. Allt bränsle går åt till att övervinna friktion och pump. Medan när vi börjar på att öka lasten så blir motorn då mer och mer effektiv. Och det här visar då att om man vill köra med en effektiv motor så ska man gasa mycket. Och det brukar ni studenter tycka om, att om man gasar mycket så får man hög effektivitet, vilket är bra under accelerationer. Specifik bränsleförbrukning, det är att vi har tagit bränsleförbrukningen och så räknar vi ut gram per kilowattimme. Då får vi specifik bränsleförbrukning. När vi går ner till noll i effektivitet så att vi inte uträttar något utarbete så blir det division med noll så att bränsleförbrukningen går till oändligheten. Det vill säga, står vi helt stilla, vi tar inte ut något arbete så står vi bara där och konsumerar bränsle helt i onödan. När vi går upp i last så kommer vi ner här och i nästa bild så ska vi titta på den här. Men vi ska titta på hur den ser ut över motorkartan. Det här är den ena dimensionen. Men i nästa bild ska vi lägga på varvtalsdimensionen också. Och då får vi det som vi kallar för musseldiagrammet. Och här har vi brake specific fuel consumption som är gram bränsle per kilowattimme. Där kilowattimme är energi men uttryckt inte i joule utan i kilowattimmar. Så det är bara ett enhetsbyte. Och om vi tar ett visst varvtal och går uppåt här i lasten så ser vi hur vi följer en sån kurva som vi hade här så att vi har jättehög bränsleförbrukning här nere vid noll last och sedan så plattas det ut och så blir effektiviteten som störst här uppe nära maxlast. Så vi backar tillbaka till den här bilden så ser vi, det vi ser i plotten är att vi kommer från jättehög bränsleförbrukning och sedan så går det ner och vid hög last så har vi den lägsta bränsleförbrukningen. Vilket då om vi går här på vid 2000 varv så ser vi att vi kommer upp. Och så får vi lägre bränsleförbrukning här uppe. Och här i musseldiagrammet så ser vi också att det finns en ökande trend här uppe med höga varvtal. Så att ni ser att de här linjerna lutar upp och det innebär att går vi med en last här och ökar varvtalet så kommer bränsleförbrukningen att öka. Den här trenden kommer ifrån friktionen. Det är friktionsmodellen och friktionsförlusterna som ökar med ökande varvtal. Så att en del av eco-driving är att köra med så lågt varvtal som möjligt och så hög gas som möjligt. Och det får man ut om man väljer så hög växel som möjligt. Och i eco-driving så ska man också växla innan man har kommit upp i 3000 varv. För att undvika de här extra pumpförlusterna. Det som märks här uppe när de här linjerna bryter av. Det är att vi märker tändningsinställningen har justerats. Så att vi skyddar motorn mot knack. Vilket kan inträffa på höga laster, låga varv och på höga laster och även höga varv. Och vi går också in och skyddar motorn med bränsleuppfetning som
kommer in här uppe. Och bränsleupprikningen som vi använder oss av, den skyddar också mot knack och skyddar katalysator och skyddar turbo. Det här är för övrigt en mätning från en turbomotor eftersom BMEP är större än 1 megapascal. Så att här uppe använder vi turboaggregatet medan här nere går motorn mer som en sugmotor. Nu när vi har byggt momentmodellen och vi har gått igenom och tittat på resultatet och vi känner igen komponenter i mätningarna såsom att friktionsmodellen kommer in och ökar förlusterna på högre varvtal, så är det ett bra tillfälle att vila oss lite grann och ta en rast innan vi går in på den grundläggande regleringen och tittar på luftbränslereglering. Så ta en rast, hämta lite frisk luft och så kör vi igång den andra föreläsningen alldeles strax här.